I didn't listen to anybody. When I was born, the doctor said I would live for less than 4 years. I said, no, I think I will stay for longer. My therapist said that you can't see, you can't eat, you will struggle to breathe on your own, and you won't be able to move very well. I replied, that's fine. I will learn to enjoy the small things in life. A smile when you touch my cheek, joy when hearing my mom's voice, being happy no matter what. My mom and my dad love me very dearly. They knew that there is meaning in my life with the simple, uncomplicated way I love them back. In my memory, they will create an organization that will be named after me. This organization will create awareness of children who have needs that are not always met, and will be able to raise funds. Through this, we will help many others who need sometimes expensive equipment or free time activities who wouldn't otherwise have this. The meaning to my life is that I will help many others to achieve things they wouldn't otherwise achieve. My child, I borrowed you to Earth to be a drop in the ocean. Look, the ripples you have created are still touching people's lives. Jag heter Frida. Jag heter Max Adelsson. Jag heter Erika. Jag heter Sofia. Jag heter Julia. Jag heter Raffa, jag är 33 år gammal. Jag heter Lisa. Det här är vi som åker till Afrika. Och att bilda en stor kör, det är ju min dröm. Och när vi kliver in där på den här bakgården, deras deltagare har börjat hoppa ur sina färdtjänstbussar. Och mötet där är så himla starkt för mig. Alltså, över åren så har jag alltid fått väldigt mycket frågor så här, varför jag har valt att jobba med den här målgruppen. Och om det inte kan upplevas som jobbigt ibland och man möter barn som har det svårt och kämpigt och så. Men jag har alltid känt att de har någon form av egen styrka inuti sig. De har utvecklat någonting som jag inte tror att gemene man har utvecklat. Så jag kände mig väldigt hemma och det var fantastiskt att mötas. Exaltera, vad har jag här? Mm. Gud vad kul! Ja. Jag ville bara snabbt introducera Project Playground. Jag vet inte hur mycket Ea har berättat och hur mycket hon kan berätta, tänkte säga. Men jag ville liksom mer bara introducera Project Playground lite snabbt. Så ni kommer ju få vara mycket med Play on Wheels, vilket är ju vår ena division. Och det händer då på dagtid. Och sen har vi en annan division som är på eftermiddagarna, som är ungefär som fritidsaktiviteter. Och ni gör fritidsaktiviteter, eller hur? Dali! Rosanna! Ja, och det kommer Rosanna! Wow.
den röda tråden var verkligen så här att vi möts i musiken. Och det är någonting vi alltid har sagt på Basalen, att det är därför vi jobbar med musik eller aktivering. För att mötas i någonting man tycker är roligt är så mycket starkare än våra egna individuella utmaningar. Att liksom kämpa ihop mot någonting man tycker är roligt. Helt nytt ställe som aldrig har varit på. Det var roligt att åka hit. God mat. Det är roligt att vara med och träffa nya vänner. Jag tyckte det var lite stämmande och mitt jobb lite ansjukt för mig när jag skulle åka till Sydafrika. När det är så massa människor, jag tänkte så här, vad ska jag säga? Tänker jag, men det var där sticker du Sida, du kan klara dig upp det här. Kinden. Once again, come on Max. Let's do it again. No? Okay. Ögon. Öron. Kinden, klappen, på. Huvud. Axlar. Ögon, öron. Huvud, axlar, knä och tå. Idag är det den 21 mars. Det betyder att det är rocka sockorna och att det är Downs syndromdagen. Det är då man ska bli sedda och att man har rätt till att leva som man vill. Jag funderar alltid på mitt Downs syndrom. Och det gör mig så retligt att jag inte kan vara som alla andra. Jag vill ha mitt eget liv. Och det kan ingen bestämma över mig. Jag är inte så långsint om mig faktiskt. Jag är ju glad person. Att man blir sedd för det man är. Och inte lyssna på alla andra som tycker att det är skit. Men det känns väldigt kul att komma hit. Det tycker jag verkligen. Det ska bli spännande. Och sjunga inför publik. Hey! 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 Hey!
då... Gå hem. Gå hem. Så halvvägs in i veckan då var jag väldigt fundersam och undrade liksom hur vi skulle få ihop det. Och det var en vindlande väg fram till den punkten när vi kände att det här kommer bli så som idén var. Ladies and gentlemen, we would like to wish you a very warm welcome to us. We are very happy to have you with us to celebrate equality today. My name is Erica, and I come from Pasalen, Sweden. And I'm Sophie from Project Playground South Africa. Then, let us introduce to you Play on Wheels and the Hero Choir from Pasalen. And the first song is called Here är jag, Here I am. Det som jag längtat efter länge, det har vi fått på den här resan. Att få befinna oss i en körklang där det verkligen bär. Roligt. Och den är. Ja, det är kul med ny publik, men ni vet aldrig hur det blir. Jag känner mig alla lycka över att det gick så bra som det gjorde. Ja, det var jättekul. Jag vill bara stanna längre för att göra om det här igen. Jag har jättemycket glädje och kul för att vi har gjort det här. Och jag hoppas att vi får komma tillbaka. Ja, här är jag! Det var väldigt mäktigt på scenen över alla människor. Mina nerver var ju väldigt spirriga, men den här har gjort mig till en annan människa.